Hej, hej. Det är ledigt här bara. Nej, jag tror inte det, eller? Nej, det är ju inte det. Ska se om det är en skillnad. Hej, hej. Hej, hej. Igår, men jag känner fortfarande ett handtag. Jag skrev till socialförvaltningen, men de kunde inte komma så kort varsel. Nej, de inte. Du tänkte skriva sen som du skickade ut dem idag. Ja, just det. Det var kort varsel. Ja. Men ni har inte hört av dem heller? Jo, de har ju betalt er hyreskund. Och sen i september. Jag misstänker att det är därför du är här. Har de gjort det? Ja, det har jag fått en bekräftelse på idag. Nej, gud. Ja, så då undrar jag vad vi kan hjälpa er med. Jag visste inte det. Nej. Men ändå, det är ju väldigt värdefullt. För egentligen så, som du vet redan, så jobbar jag ju med att införa en urfolkspengasystem och betalningsmedel och arbetsmarknad. Hänger ihop och även vår egen tro och sedvanerätt som alla har nu försvunnit. Och eftersom det uppenbarligen gudarna har planerat så att jag skulle bli tvungen att komma till er på grund av vår oro. Och då ska jag bara passa på, annars gör man inte sånt. Det är väldigt ansträngande. Men här är ett kreditkort då. Och jag hoppas på att vi kommer att ändra på det här systemet ändå. För det här är ingen fungerande system för oss människor. För vi tvingas ut på arbetsmarknaden som vi betraktar som är inte arbetar för att beslava oss och skapa krigsutmaningar. Men jag önskar att de hade gjort det en dag senare, det där. Ja. Men i varje fall, jag kommer att i så fall dubblera dem. Och ni kommer att få in en peng från mig som är urfolkspeng. Det är samma liknande manér som sist, någon tändestick. Ja, ja, men det här är ju nu också som är inte skuldpeng och som vi utgör själva och som våra föreningar bokför. Och det är meningen att i hela världen ska alla urmänniskor ska kunna använda sånt och alla pengar ska knytas till urfolkspeng. Är det här vår kopia? Det är inte kopia. Det här är actual money. Och det här är intyg på att ni har fått det, så typ. Är det vår kopia? Det här är er original, ja. Och det här är er original. Ja, är. Men jag skulle gärna få en kopia. Vi har fått det. För men jag det kommer här gäller ju främst september, om jag kan säga. Ja, ja. Det här är bara en rättlig övning. För jag kommer ju skicka det här till. Men det här är ju samma manér som det var sist. Ja, absolut. Och vi vet hur det gick. Men vi var inte så förberedda då. Nej. Nu har vi verkligen hela, vi har. Jag måste ju återigen avråda dig att göra det här igen av det skälet att du riskerar ju att samma veva händer igen. Nej, men det riskerar, nu riskerar jag ingenting för ni har även fått det. Ja, men det bara det fall att du även avser betala framtida hyror med på det här viset så kommer ju det att leda. Jag vet. Innan. Och ingen vågar göra det. Därför att, du får ju självklart göra som du själv anbehagar. Men jag måste bara påtala. Men har ni tänkt på vad som händer ifall de stänger av el? Ja. Ja, då kommer vi alla dö, va?
För vi, har, vi är i en fälla allihopa. Jag är en prepper så jag klarar mig, det kan jag lova. Men vi är de modiga. Vi är Jesus Christ faktiskt i det här fallet. Och vi kommer att köra det här, vi kommer att skicka in det här till, nu till, vad heter de där, Sametinget. Och vi kommer försöka, så det här pengen då, det här är en månadspeng som var och en kan skapa själv. Men det här är i det här fallet inte månadspeng, det är bara extra cash också. Men meningen är att alla urfolk ska kunna jobba på sitt eget arbetsmarknad. Jag har ju läst dina mejl och vi har ju haft den här diskussionen förut, men det jag ska vara tydlig med att säga är att kommer samma hela processen upprepas igen i sin helhet och vi så att säga får ett avlysningsutslag, då kommer vi att verkställa det den här gången, för vi är inte intresserade av att om igen någon form av prövoinstans för den här monetära diskussionen. Men nu har ju Jesus Christ in your neck. Yeah. So you have to take the consequences. Yeah. Either you nail Jesus Christ and the and throw him into the fire, or you don't. Jag hör vad du säger, men du ska vara medveten choice. Om att i det fall när den här processen återupprepas så kommer ju inte vi att, vi kommer inte vara lika blida den här gången. Ja. Yeah. Men i varje fall. Jag ska ta en kopia på det. Elden härdas. Septemberhyran är som sagt bekräftat att den är betald. Men sen ville jag fråga. Så, men det är septemberhyran. Det är inte det här. Det är inte 900 till interim. De har betalt skulden i sin helhet inte. 8500. De har skulden i sin helhet till inte. Okej, vad bra då. Men jag ska passa på då och visa till er, bara så ni vet vad, vem ni leker med. För det ska vi vara ärligt va? För vi har, den här gången är vi rättsligt förberedda. Mm. För här har vi Godland, Declaration of Godland and Genocidal Occupation of Lands of Indigenous Peoples. Och det är en diarki. Det är inte bara jag som är konna, det är kon som är Leif Erlingsson. Tänker FNs deklaration om ömsliga... Nej, FNs deklaration står för sig. Okay. Men FN har vi stängt. Som en världsmaffia som genom FN har skapat världsordning som bedriver massmord. Men det här är Leif Erlingsson och Ditta Retuma som är diarker av världsurfolks konungarike. Okej? Okay? Och det är officiella dokument. Sen har vi förening Östersjö urfolksting som är i Jordbro deklarerad. Men... Och det finns en här helig skala. Jag bara fråga, jag är väldigt ny här så att jag känner inte till någonting. Vad jag förstår så har det här urfolksting och så, men vad har det med ditt kontrakt att göra? Det här förstår jag att det är du också jurist? Nej, jag frågar för jag förstår inte vad ditt hyreskontrakt, vad din bostad där du och dina döttrar bor. Ja. Hur kommer det in i det här? Det kommer i genom att det är påtvingade villkor som har ni bostäder ger till alla medborgare. Jo, jag förstår det, men det är ju fortfarande inte, du har inte blivit påtvingat att bo på det, den jo adressen. På 70-talet, drevs alla urmänniskor in i de här ställena. Och 30 år sedan, här bodde bara 5 000 människor, nu bor här 35 000. Det förbereds en stor massmord och vi håller, genom den här processen kan vi stötta det. Med ditt kontrakt på jordbruvärlden? Det är klart, vi måste ju bo någonstans. Att det här är viktigt för er, som jag förstår inte, ditt hem, det ja, är kontraktet. Det kontraktet är inte bara ett hem, det är också ett tempel, den enda urfolkstempel som finns i Sverige. För det finns inte ett enda exempel i hela Europa. För det här är en metod som romer rejt har. Att alla urfolkskontrakt är förbjudna. Alla urfolkskontrakt är förbjudna. För urfolk har rätt till land. De har rätt att återskapa sina ting. Och det är därför det är förbjudet. Och nu när vi skickade in det här till Skatteverket till exempel. Vi sa att vi vill registrera det, vår förening i Skatteverket. Men vi vill inte ha utländska DUNS-nummer som är på DNB
Vi vill ha bara i Sveriges stat registrerad förening. Vi kunde inte få dem. Så är det. För det, Sveriges stat har slutat existera. Det är corporation. Och vi har bett om att legitimera sig. Det är bara en massa corporations. Och vi genom den här rättsliga processen tycker att vi återstår staten faktiskt. Vi nyttjar lägenhetsavtalet för att skapa ett val. Ja, för det tvistemål, och i tvistemålet vill hon då få en prejudikat som stadfäster det här. Men återigen, jag måste ju avråda det, för det kommer aldrig att ske. Du kommer aldrig lyckas med det här, det ska vi vara kraft att behöva säga. Det kan hända, men då är vi ju alla i stor fara ifall det är så illa. Men jag förstår på Pia på det här. Levande är det du här för idag. Ja. Det är ju septemberhyran först och främst, så den är ju ärlig. Sen har vi en fråga till. Agnes som hyr. Hon hyr rum hos mig. Och frågan är då, kan hon bli medkontraktör på något sätt ifall någonting händer? Det kallas överlåtelse. Kan vi bli båda på? Man kan inte lägga till någon på ett gällande kontrakt. Skulle det vara så att du skulle avflytta från bostaden för att du ska flytta någon annanstans, då kan du ansöka om att överlåta kontraktet till den som ska bo kvar i bostaden. Okej. Sen är det så att vi är ju faktiskt, jag har två döttrar och båda är sjuka. Det är därför jag vet också vad man får göra. Men i varje fall, mina andra dotter du träffade igår, och hon är väldigt psykiskt sjuk. Men hon får inte hjälp. Så jag får hjälp av båda två alldeles jättemycket. Men de är vuxna kvinnor. De behöver snälla lägenheter. Hon har bott på två LSS-boende. Man fick inte ens ha kille där. Det här är otroligt Sverige. Det är verkligen väldigt konstiga bostäder. Så de bor alla hos mig bara för att överleva. Men vi kommer ju ändå så att söka separata bostäder. Och jag kommer göra några manövrar igen för att hjälpa dem. För det är helt omänskliga villkor för vuxna kvinnor. Så, tyvärr så kommer ni ha lite ansträngande med oss, men någon måste ju försöka. Men har ni inkomst och så? De är handikappade på grund av Tjernobyl-olyckan. Okay. De föddes efter det. Och Rothschild har ju tjänat stora pengar på det. Det är det som upplyste Sovjetunionen. Men han har inte betalat skadestånd till mina döttrar. Det har han inte gjort. Och vi har det här. Jag lever väldigt bra. Vi kommer in längre. Och jag har liksom försökt. Vi ska återföra köpoängen där. Vi har inte ett aktivitetskrav i vår kö. Jag har varit jätteorolig och sådär. För jag vill liksom kolla efter något eget. Men du kommer inte ha några poäng, eller hur? Jo. Det är de kommer återföras poängen i sin helhet. Det jag inväntar, det är en lista från vår IT. Och han hade planerat att komma hit imorgon och så skulle vi ta fram den. Dessvärre är inte jag här. Så okay. Det kan bli att det sker under slutet på den här veckan, fredag, okay. Om jag har fått listan att jag återförkar poängen. Okay. Hade du då någon angiven e-postadress så kommer informationen att gå dit. Det. Men du får det då. Nej, men om du har du angett innan det. Så har vi det. Då kan du kolla på e-posten. Ja. För det har alltid gått till min e-mail. Ja. Om inte annat så kommer det, sker inte den här veckan, kommer det inte ske nästa vecka, då är jag ledig. Men då veckan därpå så kommer ni att återförka poängen. Ja, vad skönt, för jag har varit jätteorolig, för jag har liksom försökt logga in och det har Nej, det är många som har varit. För allting har ändrats på en sida och jag blev jättechockad när jag kom in. Jag bara, va? Det här är ju inte det jag liksom har kommit på. Ja, det här. Men i varje fall, så jag kommer ju bara informera er, för jag har uppgett också, jag står där också jag kräver. Jag måste vara ärlig och säga det att kommunala bolag drivas vinstmässigt. Vi ser
allt mindre med blida ögon på sådana här förfaranden som tar så mycket administrativ tid. Jag vill bara vara ärlig och säga det, för sker hela den här processen igen, då lutar det ju åt att vi inte kommer att vara lika förlåtande. Jag förstår det. Men som sagt, vi kommer att driva ett teamsprocess. Urfolksteam kommer att driva ett process mot bolag, helt enkelt. Som bolag som... Jag vill bara återigen påtala det. Vi kan inte ha det här ständigt återkommande... Men vi kan inte leva under sån här stress. Nej, jag förstår. Jag är ju otroligt stark person. Men hur många har dött? Återigen, jag vill bara avråda det. Bra. Men det kommer ju helt enkelt att avkräva att bolag legitimerar sin rätt att kräva sin rätt. Det kommer bli helt rätt i process. Det heter strukturutredningen. Så har ni inte som behöver bevisa att de verkligen har rätt att bedriva verksamhet. Kontrakt med urfolk och medborgare. Att bedriva verksamhet som makthavare över oss på det här viset. Ja. Så att vi kan bli bostadslösa. Jag önskar all lycka i det. Men det jag vill säga är att återigen, jag vill avråda, för att hela den här karusellen, vi kommer in, i det fall att det går lika långt som det gjorde sist, så kommer ju inte vi vara lika blida med det här, utan vi kommer ju att verkställa en avlysning för att det här tar så mycket administrativt. Jag vill bara vara tydlig med det, så att du förstår vad det är du riskerar. Förstår du att hela Sverige har blivit hemlösa? Ja, jag hör vad du säger. Även du. Jag hör vad du säger. Skulle du stå där och inte kunna betala din räkning, så kan du bli bostadslös, för hemlös är du redan. För det är inte ditt hem. Du måste betala för det hela tiden. Det är inte så som våra förfäder hade det. Och vi ska inte ha bättre än våra förfäder hade det. Inte sämre. Jag förstår vart du kommer ifrån. Och det kommer vi fixa. Och Leif Ellingsson, han är vilken diark. Så jag är inte ensam. Ja, han är helt fantastisk. Men vilka fina kopior du fixade. De är helt omöjliga att åtskilja från originalet. Men har du mitt personnummer och sådär? Jag har det. Ja, allt finns där. Allt finns där. In the magic digital box. Ja, att ni har ändrats ju. Tack så mycket, Jona, för att du har orkat så mycket med mig. Vad var det du hette, sa du? Tanja. Tanja. Oh, men ska du hjälpa eller? Du försvinner inte, va? Du försvinner helt? Nej. Tanja tar över. Ja. Tack så mycket. Tanja. Tack. Hej då. Samarbeta. Hej då. Det löste sig. Var det inte du som ville ha det? Nej, jag har ju många med mig. Okej. Hej då. Ha det så bra. Vad är det här? Guide man är Alexa snart. Vad guide man till Kaukas? Nordica. Tuppa filmaa Mantti Hanin kustannut. Se ei. Patturi Manchita. Mikäs menoo? Sitä on se Patan. Onko ei voidaan, että voidaan.